Nummer 16 handlar om Åsa Torbjörn som arbetar på sommarkoloni och de serverar 1,5% mjölk, mellanmjölk, den gröna, till måltiderna. Men ibland det händer att det är felaktig leverans, så de fick 0,5% och standardmjölk som är 3%, lättmjölk 5%. Men ändå, de var tvungna att servera 1,5%. Åsa som är duktig kanske med ekvationer, så skriv den här på lappen då. A liter lättmjölk och B liter standardmjölk. Och har vi 1 och 2 där. Ettan som skulle svara A-frågan då. Vad det innebär. Den skulle blanda så mycket liter lättmjölk och så mycket liter standardmjölk. Och det blir 10 liter. De vill ha 10 liter. Kanske det är den som barnen kan dricka under måltiden då. 10 liter. Och de vill ha 1,5%, det är den som de vill ha. När de har blandat 10 liter, det måste vara 1,5%. Det är den som de vill ha. Så 5%, en viss stycken liter, viss liter lättmjölk och standardmjölk. Ibland så kan man se redan att A måste vara mer än B, därför att A är lättmjölk, ja. Och B är standardmjölk, så det måste vara B är mindre. Därför det är mer fett i den. Det är bra när man löser problemlösningarna här. Att man kan förutse vad kan vi ta. Om jag använder ettan då, därför i C skulle vi läsa hur mycket av varje sort av mjölk då. Så jag ska använda ettan. Så A plus B är lika med 10. Minus B där. Minus B. Så har jag A är lika med 10 minus B. Och då kallar jag den här trean då. Och då använder jag tvåan och trean. Här har vi 0,005 multiplicerar med A är 10 minus B plus 0,03 B. Är lika med, om man multiplicerar den så det ska vara 0,15. 0,15. Hoppas att ni ser fortfarande. Då har jag 0,05 minus 0,005 B plus 0,03 B är lika med 0,15. Så har vi den här nu då. 330. Så den här. 0,030 och 0,05. Det ska vara minus 0,05 där. Minus 0,05. Så har jag 0,025. Är lika med. Hur mycket är det då? Vad blir det? 10. B ska vara det. Ska vara 0,10. Dividera med 0,025. Dividera med 0,025. Så har vi B är lika med. Ska titta.
0,10 dividerat med 0,025. Här är 4. 4 liter då. Liter. Och A måste vara 6 liter. Som vi har sagt, A måste vara mer än B, därför att B är starkare eller mer fett, om man säger så. Så 6 liter där och 4 liter är 10 liter. Blandar man ihop så får man 1,5% mjölk som är 10 liter. Som barnen kanske kan dricka under måltiden. Tack vare Åsa då. Åsa, inte Åsa. Åsa.